Välkomna allihopa till Allvarligt nu. Vad krävs för att få ut mesta möjliga av satsade resurser på forskning och högre utbildning? Välkomna till KK-stiftelsens seminarium i Almedalen 2023 denna väldigt varma eftermiddag. Och något regn blev det ju inte, eller hur Olof, som tog med paraplyet idag? Inte än i alla fall. Jag heter Eva Schelin och jag ska moderera det här seminariet. Jag är vd för KK-stiftelsen, det har jag varit i 4 år och jag har stått här på scen några gånger förut för KK-stiftelsens räkning men även andra forskningsfinansiärers och forskningsaktörers räkning. Jättekul att ha er här, vi har folk i publiken och vi har också folk med på länk för vi webbsänder det här. Så det vet ni allihopa. Då ska vi se, det var bild nummer 1. Man kan också använda talarkort till att svalka sig lite med, väldigt skönt. Lite om KK-stiftelsen innan vi drar igång själva seminariet. Vi är ju en forskningsstiftelse som grundades av staten för snart 30 år sedan. Nästa år firar vi 30-årsjubileum tillsammans med våra systerstiftelser. Stiftelsen för strategisk forskning, Mistra, Stint, Östersjöstiftelsen. Jag har nog glömt någon. Men vi firar i alla fall 30-årsjubileum nästa år i oktober. Datum är inte riktigt satt, men var med på det. Vi finansierar forskning och högre utbildning och det här beslutade regeringen om när de grundade oss då för 30 år sedan. Vi finansierar både forskning och utbildning när det sker i nära samverkan med näringslivet. Så vi har ett krav att det ska alltid vara näringslivet som på något vis är med i de projekt vi finansierar. Och att de ska göra det i samverkan med lärosäten. Och det är lärosätena som får pengar av oss. Varje år delar vi ut ungefär 500 miljoner kronor. Och hittills, sen vi föddes då för 29 år sedan, så har vi delat ut 12 miljarder nästan. Och vi försöker hantera vårt kapital som vi fick när vi grundade så att vi ska ha evigt liv. För vi tror att det är viktigt att vi finns kvar som en finansiär. Många av er var och lyssnade på seminariet innan som handlade om den här forskningsfinansieringsutredningen. Och vi är ju en av de stiftelser som stöttar upp den statliga externa finansieringen. Och de här systrarna till oss och vi gör det på olika sätt. Så vi jobbar mot Sveriges högskolor och nyare universitet. Så de är våra särskilda vänner. En annan speciell sak är att förutom att vi då säger att det är näringslivet som ska vara med när vi finansierar så väljer vi inte ut områden utan vi håller oss väldigt mycket borta från att välja teman eller heta trender eller sådär för vi är av den uppfattningen att näringslivet och lärosätena tillsammans hittar vad som är områden som behöver beforskas och också utbildas inom. Och vi ser väldigt goda resultat med att jobba med den modellen. Det som vi finansierar blir väldigt mycket tillämpad forskning och det handlar väldigt mycket om nyttiggörande och nyttiggörande ganska snabbt. Jag ska be att kort få presentera våra talare. Som kommer vara med i det här samtalet. Ni kan resa er från er stol och sätta er sen igen så kommer ni komma upp efterhand. Men vi har Sofie Wennersten med oss från AB Volvo, lastbils-Volvo brukar jag säga, men det är också andra delar av Volvo, men inte bil-Volvo eller personbils-Volvo. Du får presentera mer sen. Vi har Mats Viking, du är riksdagsledamot för Socialdemokraterna och sitter i utbildningsutskottet. Bördig från ön men numera i Trollhättan som är där ett av våra lärosäten finns. Vi har Johan Schnyrer. Du är rektor för Örebro universitet som vi också jobbar väldigt mycket med. Och
Och sist men inte minst så har vi en livslevande forskare, Olof Ejermo. Du är innovationsforskare från Lund. I det här samtalet som vi har aviserat då, så kommer vi diskutera vad som krävs för att få ut mesta möjliga av satsade resurser på forskning och högre utbildning. Det satsas ju väldigt mycket. Där staten satsar jättemycket. Stiftelser också satsar jättemycket. Men de som satsar allra mest är ju näringslivet. Även offentlig sektor satsar medel på forskning, ska jag också säga. Vi ska också ta del av varför det är viktigt att ha tillgång till forskning och utbildning över hela landet. Vi ska också prata om hur hävdar sig högskolorna och de nyare universiteten och bidrar till innovation och konkurrenskraft. Och vi ska också prata en hel del om det här med samverkan mellan näringslivet och akademin. Hur funkar det? Vad är bra? Vad är enkelt? Vad kan vara problematiskt? Excellens och nytta kommer vi också ta upp. Och hur kan det förenas för AB Sveriges bästa? Och sist men inte minst, vad behöver politiker, finansiärer, företag och lärosäten göra om och göra bättre? Jag tänker att jag nu ska ge ordet till dig, Olof, så att du får inta scenen. Och du kommer ha en lite längre dragning där du kan börja med att presentera dig med lite längre titel och CV. Sen så kommer övriga i panelen att komma upp och så kommer vi diskutera. Så att jag ger ordet till dig nu, Olof Ejermo. Varsågod. Ja. Oops. Och du trycker fram med den här. Så. Tack. Vill du ha ett glas vatten? Jättegärna. Jag är uppvärmd. Jag stod i kanten där innan en stund, så att ni kanske också är uppvärmda. Jag heter alltså Olof Ejermo. Jag är professor vid Ekonomisk-historiska institutionen i Lund. Jag är disputerad nationalekonom. Jobbar mycket med kvantitativa data, typ registerdata och sådana här saker. Studerar innovation, tillväxt, forskningens villkor, den typen av frågor. Och jag kommer försöka svara ganska brett på vilka effekter har forskning på Sveriges lärosäten på innovation och tillväxt och vetenskaplig produktion. Men kommer bredda, vara lite argumenterande i vissa sammanhang. Så några huvudpoänger är att det är svårt att liksom peka på det här är den enda spaken man ska dra i, för lärosäten har många syften som ni vet, och en viktig sak är att mycket det man gör det påverkar varandra positivt, kan vi säga. Men det tar också lång tid, det tar olika lång tid att bygga upp saker och innan den fulla effekten syns av, till exempel om man startar ett nytt lärosäte. Det som vi tror, som jag tror är viktigt att man ser först resultat, det är forskningens resultat i form av vetenskap. Och sen kommer förändra näringslivsstruktur och innovation och slutligen tillväxt. Jag kommer illustrera det här lite med vad vi vet om de så kallade nya högskolorna och nya universiteten. Och det är 1977, fortfarande betecknas som nya, och nya universitet 99 då, där vi har lite evidens från. Så bara för att illustrera bildmässigt här då, ett nytt universitet har en liten publik. Det finns liksom inte så många där ute i näringslivet som lyssnar. Kanske min hemregion Jönköping kanske är lite av sådär att det fanns inte så mycket universitet, akademisk kultur där när jag växte upp, och nu finns det mycket mer av det. Näringslivet kanske mer ställer sig frågan till vad behöver man akademisk forskning till, och nu tror jag det har att hända en hel del saker. Studenter kan ha svårt att hitta arbeten lokalt och så vidare. Men sen kommer man ut i, man börjar själva ändra näringslivet, men det tar tid. Så näringslivet då i ett andra steg kan sätta avtryck. Universitetet sätter avtryck genom, framförallt genom studenterna som kommer ut och bildar den här kompetensen och omvandlar näringslivet inifrån. Så det är
en väldigt viktig kanal som vi inte pratar så jättemycket om faktiskt i forskning, om forskningens betydelse, utan vi pratar mer om forskare faktiskt. Men det är förmodligen viktigare. Sen forskare och studenter kan också fungera som översättare av vetenskapliga resultat, så att det är viktigt att ha med forskarna. Alltså, ofta om en forskare tar fram nya resultat så går de inte direkt att använda. Det tar lång tid att omvandla till innovationer. Så man behöver ha ett system där forskarna också tillåts verka i samspel med näringslivet. Och sen får vi riskkapital som också kan uppstå genom att vi har framgångsrika entreprenörer ifrån detta. Och sen kanske ett tredje steg är att man är världsledande, tillväxtdrivande, där man också har rika internationella kopplingar, nätverk mellan forskare och akademi och internationellt. Man får en mer innovationsdriven tillväxt också. Varför påverkar en del lärosäten mer? Och här är det vissa förutsättningar som skiljer sig åt, som man inte kan göra så mycket åt, i alla fall inte på kort sikt. Och det är, befolkningen behöver förmodligen vara stor för att skapa de här interaktionerna initialt. Näringsliv naturligtvis då, som kan samverka. Också infrastrukturen spelar roll. Kanske lite abstrakt, men att ha en Kastrup flygplats nära Malmö Lund spelar roll för forskare att kunna interagera internationellt. Och för näringslivet också givetvis. Man behöver vara uthållig i sina satsningar. Man behöver hålla på länge med forskning och utveckling. Och det gäller näringsliv, utbildningen och akademiska FoU. Och sen behöver man också ha rätt inriktning på den typen av forskning. Givetvis då framförallt naturvetenskap, teknik, medicin. Jag hade gärna velat säga mitt ämnesområde, men det kommer inte att omvandla näringslivet direkt med samhällsvetenskap. Men kan ha andra positiva effekter givetvis. Så vi har lång tid från start till effekt på grund av att alla de här sakerna tar olika lång tid att utföra. Så vi har forskning, vi har från forskning till vetenskap, leder till innovation och så småningom till tillväxt. Och då tänkte jag illustrera lite med vad vi har hittat. Och det här är från en rapport som vi skrev för SNS, jag och Jotam Sofer. Där vi tittar på vad hände med Karlstad, Växjö och Örebro när man fick universitetsstatus. Och det var inte kanske så mycket, för vi kan också visa att det viktigaste här var att de faktiskt fick basfinansiering som ökade mängden medel till forskning. Jämför vi de här individerna, deras publikationstakt med andra individer vid andra högskolor som inte fick medel, och försöker titta på individer som är likadana, så vi tar bort alla skillnader. Och då ser vi hur publikationstakten ökar väldigt kraftigt i de tre lärosätena efter 1999. Och det är framförallt inom teknikvetenskaper där man också fick mest resurser. Men sen har andra tittat på innovation och tillväxt. Och då finns det några studier av högskolorna 77 där man har tittat på om det ledde till ökad regional innovation och kommer fram till att det gjorde det. Och även en bra finsk studie där man där visar att nya lärosäten i Finland på 50-60-talen gjorde att man tillgängliggjorde utbildningen. Så att studenter som normalt inte hade börjat på en akademisk utbildning gjorde det. Dessa utvecklade sig till ingenjörer och ledde till högre innovationstakt. Och det har kommit en ny studie på amerikanska data som visar, jämför nya lokaliseringen av nya universitet med platser där man inte fick universitet, som ökar innovationstakten. Men det tar lång tid. Däremot finns det en studie av 1999 års universitet som visar att de inte gav regional tillväxt, som publicerades 2016. Och då menar jag att det förmodligen beror på att man har för kort tidsperspektiv i med sig. Så att på längre sikt så kan det mycket väl leda till tillväxt. Vad kan Sverige då göra som nation för att skapa en rik sån här mylla att verka i? Så det behöver vara goda villkor för forskare, utbildning och samverkan. Jag menar att det vore till exempel ett misstag att avskaffa lärarundantaget. För lärarundantaget gör att forskare är fria att verka, att samverka. Man kan dela in i några snabba åtgärder. Där
Vi kan börja med att stoppa utvisningar av utlandsfödda. Vi skrev en DN debattartikel om detta. Vi visade att utlandsfödda är 50% mer produktiva i publikationstermen än svenskfödda. Och de lämnar ofta landet helt i onödan. Det här är förmodligen, hoppas vi, att det kommer att ändra sig. Och det gäller att få dem att vilja stanna och också kunna bilda familj i Sverige. Det. Långsiktigt effektiva åtgärder. Att förena familjeliv och forskning. Vi har ett annat projekt där vi tittar på vad händer när man skaffar barn och kvinnor. Deras publikationstakter sjunker och slås ofta ut ur akademin i samband med detta. Där bör man kunna göra det mer vänligare systemet. Och man kan också fundera på om att öka, menar jag, delen av forskningsbudgeten som kommer från basanslag. Och att det följs av tydliga och stabila, tydliga karriärvägar för forskare. Man kan göra en hel del på den interna organisationen, att man ska se till att vara försiktig med lösa anställningar inom akademin. Och det måste också vara möjligt att komma bort ifrån akademin, att det inte behöver vara ett trauma, utan du liksom kan verka i de här miljöerna, vilket kanske också sker i viss utsträckning. Många universitet, menar jag, kunde bli enklare. Det är väldigt mycket strukturer och hierarkier. Där tycker jag man borde liksom göra det lättare att kommunicera inom och interagera mellan forskare om man är på jätteuniversitet, som jag råkar befinna mig på till exempel. Så man kan nog göra en hel del för att underlätta. För att samverka mer, och här kommer kanske lite mer bredare förslag, alltså att man skulle kunna tänka sig en mer efterfrågestyrd utbildning och forskning där man både har privat och offentliga aktörer inblandade. Större möjligheter för universiteten att tjäna pengar på studenter. Det finns sådana möjligheter, men de är ganska begränsade. Och att man skulle kunna i det sammanhanget också införa begränsade avgifter för svenska studenter, i och med att man ändå gör en investering huvudsakligen i sitt eget humankapital. Att ha starkare regioner tror jag är en viktig komponent, där regionerna dras tillsammans med lärosätena, så man har en styrning som delvis påverkas av regionerna. Och jag tycker man bör frågasätta om staten är rätt organisatorisk form för lärosätena, eftersom det skapar väldigt mycket regler och byråkrati kring dem. Jag vill också lyfta att resurser till utbildning. Den här grafen visar en utredning från SULF där man visar hur mycket medel som går per student över tid och basår 94. Och det har urholkats väldigt mycket sedan dess. Så att resurserna till undervisning har sjunkit kraftigt över tid. Mer resurser till utbildning tror jag också skulle öka forskningens effektivitet, eftersom man idag tar medel från, man använder sin forskningstid till att undervisa. Det var allt jag hade att säga. Tack Olof. Du får stå kvar, du kan få stå vid det bortersta bordet här. Och så ska jag be övriga panelen komma upp. Johan, Sofie och Mats. Och innan vi går in i vårt samtal tänker jag att ni tre får kommentera lite vad ni har hört från Olof här. Och jag tror att det känns som att du får börja, Johan. Tack för detta. Du som är rektor för ett nyare universitet. Stolt rektor brukar jag alltid presentera mig som. Och just nu en törstig rektor. Ja, drick lite först. Tack för den här intressanta dragningen. Den hade varit ännu mer spännande om den hade gått lite längre i tiden än... Visa på tillväxt kanske. Ja, vi kan tydligt visa en tillväxt i publikationer som för vårt fall från 2015 till nu har dubblerats i Web of Science. Och jag tror också att vi har bidragit lite mer till
den regionala tillväxten än vad ni har hunnit se än så länge. Så jag håller med om att det är lite tidigt. Det är inte jag som har gjort den studien. Nej, men den du lyfte. Jag tror att jag lämnar över till övriga nu, för vi har ju mycket som ska diskuteras. Ja, vill du säga någonting, Sofie, som nej, kommer från näringslivet? Ja, alltså, jag måste kommentera den här bilden som du hade på min gamla arbetsplats, Lindholm Science Park, där. Ja. Och bara liksom understryka verkligen det här du sa om vikten av en sån mylla som det här kan skapa. Att det både liksom ha studenter, såklart roligare för dem att vara i en sån miljö. Man attraherar forskare, man kan fokusera mer än vissa frågor, få dit regionens medel. Just där vi pratar om kraftsamling, det är... Ja. Så det är verkligen, kan känna igen det. Och så det har med. Du verkligen levt i? Levt i. Ja. Även om du nu har lämnat och är lite längre bort på Hisingen. Exakt. Mm. Men jag lämnar inte Hisingen. Nej. Hissing Island. Mm. Ja, tack Sofie. Mats, du är ju från politiken. Mm. Hur tänker ni, du och ni, om vad Olof just har sagt? Ja, vi tänker ju att forskningen och utbildningen måste gå hand i hand. Och jag var på ett tidigare seminarium. Vi pratade väldigt mycket om kanske anslagen inte ska vara var för sig, utan man ska sätta ihop dem. Det finns ju ett sånt förslag tidigare. Och det skulle ju underlätta också för att öka samverkan och utveckla utbildningarna genom god och framåt siktande forskning. Och så. Sen tänker jag att... att våra lärosäten måste bli mer navet i samhällsutvecklingen, tänker jag. Utifrån att de ska ihop med näringslivet, ihop med omgivande samhället, kommuner, regioner och så vidare, bedriva utveckling. Och då tänker jag att då behöver man ta ett steg framåt, lärosätena. Som vi säger då, att många lärosäten redan har gjort och att vi är på väg framåt där. Och då tänker jag att där ska man ta mer självklar och optimistisk och med gott självförtroende ta plats i den, på den dagordningen. Mm. Mm, tack. Jag har en liten följdfråga till det du presenterade, Olof, också. Och då tänker jag det här, du var inne på att forskare översätter, att de jobbar som översättare. Kan du utveckla det lite? Det finns ju studier på det också faktiskt, såklart. Ja, men det finns till exempel från biotechindustrin i USA då, att forskare som är engagerade i biotech, de bidrar till att de här företagen kan sitta som styrelsemedlemmar eller ha olika funktioner. Men att man kan ha en forskningsidé och den är liksom inte direkt... Det kan till och med finnas ett patent med, liksom, men det går inte direkt att översätta den till en kommersiell produkt då, för att forskare har en annan logik i sig. Men däremot så, för att industrin ska kunna förstå det, så måste man liksom ha dem kunna översätta och förklara kanske om det är komplicerade saker. Men det kan ju också vara i kompetenta företag, så har man naturligtvis en sån översättarkompetens, men även ha med forskarna då, liksom. Mm. Mm. Och det kan också berika forskningen liksom, tillbaka åt andra hållet. Mm. Studier på det också. Ja, studier på det med. Ja. Studier på allt. Ja. Tack. Jag tänker att vi lämnar din presentation nu och går in lite på det här samtalet. Vad krävs för att få ut, och frågan som vi har här idag. Mm. Vad krävs för att få ut mesta möjliga av satsade resurser på forskning och högre utbildning? Och då tänker jag, Sofie, vill du börja? Och så kan du väl säga vad du har för roll på Volvo också. Mm, just det. Tack Eva, och tack för inbjudan att vara här. Jätteroligt att prata om dessa frågorna. Jag jobbar med public policy, alltså mycket med samhällskontakter och de frågorna runt teknikutvecklingen som vi är väldigt beroende av, samverkan med andra. Och inte minst så jobbar jag med vår forskning och innovationspolicy som ju är väldigt aktuell just nu då. Men bara för att komma in i våran kontext då i de här frågorna, så är vi ju ett globalt företag som finns, så vi bedriver forskning och utveckling på i 14 olika sajter. Förra året så la vi 14 miljarder svenska kronor på forskning och utveckling i Sverige, och det motsvarar 60% av vår totala R&D. Även om Sverige är en väldigt liten marknad, så det är såklart oerhört viktigt att vi har ett forskning- och innovationssystem som fungerar. Och till stora delar så är det ju ett väldigt bra system. Men det måste och kan bli ännu bättre, tror vi.
Och om man tänker att vi befinner oss mitt i en transformation, en fundamental transformation. Vi ska bli fossilfria till 2040, och då menar jag inte bara att vi går från förbränningsmotor till ett elektrifierat transportsystem, utan hela våran leverantörskedja ska bli fossilfri. Och bara vi på AB Volvo har 50 000 underleverantörer. Så det handlar ju inte om bara fossilfritt stål. Det är såklart också viktigt. Vi måste ha samarbete med väldigt många olika branscher och aktörer och sektorer om man jämför med tidigare. Vi har också produktion på många olika platser. Om vi tänker Sverige så är vi ju såklart väldigt beroende av både utbildning och kompetens, så att vi liksom har det på lokalt då. Så att egentligen så har vi ju väldigt många olika behov. För vår teknikutveckling, att vi ska ligga i liksom främst, så måste vi ha spetskompetens och excellent forskning. Vi behöver kontinuerligt lärande, alltså utbildningsinsatser, kontinuerligt livslångt lärande, mer systematiskt, och stora satsningar på det. Vi behöver test och demonstrationer i verkliga miljöer, så att vi ska liksom snabbt kunna se vad som funkar och inte. Och också testa regelverk och tillsammans med samhällsaktörer och så vidare, akademi. Vi behöver genomströmning, bättre genomströmning på utbildningarna, ingenjörsutbildningarna. Och inte minst då dela risker och liksom kraftsamla runt det som vi behöver. Så att ja, ännu mer egentligen samverkan och ännu mer komplex samverkan mellan sektorer. Och det såklart ställer ju också krav då på inom akademin och mellan oss. Mm. Tack. Johan då, som är mycket av leverantören av det här som Sofie ber om. Du får ju representera högskolesektorn i det här samtalet. Men hur tycker du att ni från akademin möter industrins behov så som Sofie beskriver det här? Jag tror att det varierar rätt mycket, men på det hela taget så är vi ändå ett samverkansland. De flesta av oss, alla lärosäten skulle jag säga, har god samverkan med större och mindre företag. Vi som är nya universitet och högskolorna har ju den här speciella finansieringsformen via er, som möjligen kanske MISTRA faktiskt var först med att börja med de här samverkansdelarna, men som är väldigt, väldigt viktiga. Vi har precis i vår har vi slutit samverkan, strategiska partnerskapsavtal med Epiroc, ett av de två ledande gruvindustriföretagen, eller med gruvutrustningsindustriföretagen vi har i Sverige, och med hela Saab-koncernen. Och det är ju tecken, det gör man inte från de företagen om man inte tycker att vi levererar. Vad som bekymrar mig, det är det urholkade utbildningsanslaget som sedan 90-talet har halverats i realiteten, och i vissa ämnen ännu mer, så att vi levererar sämre kvalitet än vad vi skulle behöva göra. Och jag tror att det vore klokt för Sverige att minska antalet utbildningsplatser och behålla den volympengar man satsar. Eller tvärtom, öka pengarna. Ja, men jag tror inte det kanske är riktigt realistiskt att döma av den diskussionen vi hade. Nej, vi diskuterade Sveriges ekonomiska läge. Mm. Jag tycker också att vi slösar bort, om det är rätt uppfattat, så hälften av de som börjar på ingenjörsutbildningar i landet tar inte examen. Och då har de ändå gått en viss tid. Vi slösar bort. Det är någonting med urvalet. Flygvapnet hade en period när 20-30% av deras piloter flög ihjäl sig för att de hade valt fel personer in. Det finns kanske saker att lära av det drastiska exemplet. Men vi slösar väldigt mycket. Vi kan ju inte lyckas med var och en, men här tror jag att vi kan göra någonting bättre. Och sen måste hela skolsystemet som föder in bli bättre. Och det, annat fall så, om ni gillar Jan Berlin, tecknaren, sök upp ett träsk av trolldeg där varje utbildningsnivå skyller på den föregående. Ja, så är det. Ja. Får visualisera bilden. Ja, helt svårt. Ja. Men som sagt, det är en väldigt viktig sak. Vi kommer tillbaka till forskningen, tänker jag. Men utbildningen måste fungera bättre. Ja, men tack. Mats då? Du sitter ju med det här i knät. Och det ska komma jättemånga inspel in i höst. 31 oktober har vi fått bud på. Precis. Ja. Hur tänker ni och resonerar i ditt utskott och
Och vad ser du framför dig? Jag tänker att vi bara svara lite grann på det utbildningsbehovet som är egentligen enormt. Och så är det, tyvärr så klarar sig inte många vissa program igenom med att ta examen och så. Samtidigt så näringslivet och längtar efter utbildad kraft att komma ut och så. Så det är ju ett dilemma då, om man drar ner på utbildningsplatser och höjer kvaliteten och så får vi färre som kommer ut och så. Samtidigt så är vi i ett läge där vi hade en sån diskussion på en panel tidigare, att vi kanske måste göra så och så. Samtidigt måste, tänker jag också, både universiteten, högskolorna och näringslivet framförallt att göra sig attraktiv för de som vill gå utbildning. Och det är ju väldigt viktigt också, för det hjälper inte om vi skjuter in massa pengar om man utbildar människor som inte vill ta de jobben som finns. Och så, att säga. Så vi har ju det dilemmat också, tänker jag, politiskt. Mm. Som ändå vill lyfta så. Det är ingen ursäkt, för mer pengar behövs det. Det håller jag med dig om. Kvaliteten har utarmats när det gäller högskole- och universitetsutbildningar om man tittar över tid och så. Då kan jag skylla på andra eftersom jag är ny i branschen. Jag har jobbat med förskola och gymnasium och ungdomsutbildning och så. Men jag förstår ju att man pratar väldigt mycket om det i den här branschen då, eftersom det är väldigt eftersatt under många år. Så det får vi absolut ta med till oss, vi politiker. Ja. Tack. En annan fråga till dig, Mats, det är ju också den här diskussionen om spetsuniversitet och kompletterat med rena utbildningslärosäten som också har lyfts politiskt. Det är ju inte ni som har lyft den delen, men om du vill kommentera det. Jag vill vara tydlig med att vi socialdemokrater, vi vill ha både spets och bredd. Jag vill vara tydlig med det och så. Samtidigt finns en risk i den politiska hanteringen just nu. Nu finns det ingen från regeringspartiet som kan försvara sig. Men det jag ser risken är nu att man kommer att spetsa till satsningar på universiteten. Vissa etablerade universitet, och man är beredd att ta forskningspengar från små högskolor. Som min egen högskola hemma i Trollhättan, Högskolan Väst till exempel. Jag ställde en rak fråga i en debatt när vi hade den forskningen. Hur man ser på mindre högskolor kontra universitet. Och om man är beredd att lägga utbildningar utan forskning. Mm. Och då tänker jag, har man en väldigt konstig syn på det här med utbildning, tänker jag. Om man pratar om vissa program behöver man inte någon utveckla någon forskning runt. Till exempel förskollärarprogrammet och så. Hon som är förskoleansvarig i utbildningsutskottet, hon blir rent jäkligt irriterad på det uttalandet och så. Jag tänker att vi behöver alla sorters utbildningar för att vi ska klara välfärden. Vi ska klara branscher som Volvo till exempel. Men vi behöver också se till att vi får spets givetvis. Men om vi inte har någon bredd så får vi ingen spets heller. Jag tror inte det ena utesluter det andra. Nej. Tack. Olof? Jag tänker två saker. Det ena är det här med fördelningen av, alltså var finns talang? Och den finns inte bara i storstäderna, utan den finns runt om i landet. Och då kan det vara smart att ha högskolor på lite olika ställen. Och alltså vi ser att det finns exempel då som visar att när man startar lärosäten så får du igång innovationskraft runt omkring där. Och det är ingen slump liksom. Så att alla vill inte flytta till Stockholm, alla vill inte flytta till Göteborg, en del vill bo kvar hemma. Väldigt många svenskar vill bo kvar där de är uppväxta. Så att kan man utbilda sig där så kommer man att dra igång saker. Så det är ett skäl. Och sen dessutom att man blir en bättre lärare om man också forskar. Va? Det är som en poäng. Men sen tror jag att Sverige är för litet för att hitta talang. Liksom, vi måste tänka att vi ska dra in talang utifrån. Om vi tittar på lärosäten så är 40% ungefär utlandsfödda idag. Mm. Det har gått upp jättemycket på 2 decennier. Mm. Det är ingen slump, det är för att de är bra. De vill komma till Sverige för att vi har ett familjesystem, tror jag, som det går hyfsat bra att förena. Men när det gäller studenterna är vi inte så bra. För några år sedan var jag i Beijing på något som heter Stanford Center at Peking University. Och då var Yale där, du hade Stanford, du hade alla de här Ivy League-universiteten. Så tänkte jag, Sverige säljer utbildning. Varför är inte Sverige här? Varför är inte Skandinavien här? Det fanns ingenting sånt. Där skulle man kunna göra mer, tror jag. Vi måste försöka få in talangen. Om folk inte vill bli ingenjörer i Sverige, då måste vi få in dem utifrån. Mm. Det är så Kina och Indien har vuxit kraftigt, för att de massproducerar ingenjörer.
Och amerikanerna vill inte bli ingenjörer. De importerar sina ingenjörer. Ja. Så det är några, någonting att fundera på. Ja. Johan, har du någon kommentar till det här? Ni var inte i Beijing heller då? Det var för ett antal år sedan så var det en väldigt aktiv diskussion. Det var flera universitet som hade aktiviteter i Shanghai åtminstone och på andra ställen. Nu lever vi ju i en annan värld med ett helt annat läge, så jag tror inte det kommer vara aktuellt. Indien kanske. Mm. Men det riktigt illa är ju att vi tappar de som har kommit hit, doktorerar och sen på grund av regelverket försvinner ut alldeles fort. Det är ett enormt slöseri. Mm. Och sen tror jag väl ändå att vi, även om svenskar då inte vill bli ingenjörer, jag tror inte det är riktigt sant. Jag tror att man genom hela systemet kan jobba bättre med utbildningen, engagera lärare från högskolor som kan stimulera ungdomar och så vidare, så att vi också svarar för vår egen produktion men säkerställer att de som kommer hit och som är kvalificerade kan vara kvar. Mm. Mm, ja. Tack. Jag ska strax gå in på forskning, men Sofie, ser ni från Volvos sida, Johan var inne på att det och även andra här, att det är väldigt lite medel till utbildning, vilket då försämrar kvaliteten. Ser ni att det kommer ut sämre ingenjörer eller sämre ekonomer eller industridesigners, eller? Jag skulle bara vilja kommentera på det här, att jag hoppas verkligen att vi ska få en ökning nu av FoU-medel, och det är ju det som vi kommer trycka på, för att Sverige halkar ju efter, så att liksom, efter man tittar på andra länder, så det är ju ett väldigt viktigt inspel att vi här måste vi ha ambitionen att höja oss snarare, och vi har ju, nu kanske inte det här svarade riktigt på din fråga, men jag ville så gärna säga det. Ja, säg det, kör. Och nu glömde jag vad jag skulle säga. Jo, men sen kommer det ut sämre ingenjörer? Nej, men just det här att vi behöver ju få in personer, och det behöver vi genom liksom bättre läge och möjligheter. Vi behöver kompetensutveckla de vi har, det vill säga med livslångt lärande. Alla behöver liksom, och där behöver vi systematiska insatser, och sen måste vi jobba med de här utbildningarna så att det blir, så att det är svårt att säga sämre, men vi är klart, vi har ju enorma möjligheter i Sverige. Vi har jättestark industri, vi ligger i framkant. Det borde både attrahera folk utifrån, men sen har vi pratat också om att det är klart att det finns, man tänker AT-tjänstgöring inom läkarkåren. Det finns ju liksom nya instrument och nya metoder att jobba med och faktiskt intressera för de roliga jobben vi har på Volvo till exempel. Ja, Johan? Får jag ta ett exempel från den tidigare panelen som jag lyssnade på, som stämmer med min egen erfarenhet. Där berättade Uppsala universitetsrektor att nu har de studenter som läser kemi, som är ganska viktigt för stora delar av näringslivet, life science, miljöindustri och annat, de har nu 4 timmar laborationer i veckan. Både Anders och jag har läst kemi vid Uppsala universitet, och då var det snarare någonstans mellan 25 och 30. Så att det är en enorm skillnad. Jag var kursledare i mikrobiologi många år på SLU och hade då väldigt fina möjligheter på 90-talet. Den kille som tog över efter mig, han kunde ge en tredjedel kanske. Mm. Och det är klart att det har en effekt. Och som inte är bra för landet. Nej. Och som näringslivet lite får i knät då, ja, när klart de kommer ut och att man behöver vidareutbilda. Mm. Ja, men det är väldigt intressant med utbildning. Min spaning är att vi kommer prata mer utbildning de närmsta åren och också finansiering av densamma. Vi får se om jag har rätt eller ej. Men jag tänker det här med samverkan och samverkansforskning. Näringslivet, Sofie, det är du som är näringslivet idag. Ni har ju behov av agilitet, flexibilitet, snabbhet. Ni ska jobba, ni vill att de ska fatta fort och så här, vad ni har för behov, och sen snabbt komma på bollen och så spela och hitta lösningar. Och samtidigt så har lärosätena en mycket större tröghet, och inte minst vi finansiärer är ju också rätt tröga. Vi har en utlysning om året, och en del finansiärer vet man inte riktigt vad som ligger i pipen ens för utlysningar och sådär. Hur ser ni att man kan hantera det? Om Sofie börjar och Johan fortsätter. Ja, nej, men det är väl det här att vi måste
ta oss tid till att faktiskt samarbeta och ha en mycket närmare dialog om våra behov framåt. Och vi måste kunna bli bättre på att uttrycka det också på lite längre sikt. Men det är ju otroligt utmanande där vi står nu, just att det går så fort. Ja. Det är det nya. Och sen en annan utmaning är ju också det att vi kanske på ett annat sätt än tidigare lite slåss om samma kompetens som företag i andra branscher. Så att, och den poolen som vi slåss om är lite för liten egentligen. Så det är också lite av en ny... För nu ska AI-ingenjörerna som skulle komma till er, de går till hennes H&M, ja, istället. Och då kan man ju för sig hitta också då nya instrument för att öka liksom, utbyte mellan eller rotation och så vidare. Så att, lite grann inne på det här med liksom, ja, det räcker ju inte bara att göra om system, utan vi måste också hitta nya verktyg som är anpassade efter det här. Både efter akademins behov av långsiktighet och våra behov av snabbhet. Och tänkte lite på det med forskningsfinansieringsutredningen som presenterades tidigare just. Ja. Att, det låter ju i och för sig väldigt bra då, att det blir lite mer konsoliderat och lite enklare att söka och sådär. Men just att man, det blir ju oerhört viktigt också sen vad man lägger för verktyg i verktygslådan. För ja, det räcker ju inte med en organisation, utan det är ju sen hur det liksom fungerar. Ja. Mm. Johan, vill du kommentera lite det här med samverkansforskning och... Absolut. Jag är en varm anhängare av samverkan och samverkansforskning. Jag har ägnat mycket tid åt detta. Men jag vill slå ett slag för lärosätenas olidliga tröghet. Jag tror inte det är någon här inne som inte har blivit vaccinerad mot covid. Och då ganska sannolikt med ett mRNA-vaccin. mRNAs struktur, och några får det här som på repeat nu, upptäcktes 1964 efter år av grundforskning att förstå hur den genetiska koden översattes till protein. 1964. 1980-talet så kom man på tanken att spruta in mRNA som vaccin möjliggörare att producera en ren bit protein, ingenting annat. Men det var väldigt instabilt, och sen hittade man andra tekniska lösningar. Allt det här fanns 2020. Och vi fick vaccin på ungefär ett år istället för de 3, 4, 5 år. Sen var det en massa public-private och annat som har sin betydelse. Så vi måste också ha tid för det här. Precis. Långsiktiga. Men sen måste vi ha den här samverkan, dialogen, möta, närma oss varandra med respekt. Vi måste ha ambassadörerna, de här som översätter, translationella personerna. Vi borde kunna använda mer instrument. Vi har industridoktorander idag. Jag tycker vi skulle ha mycket mer av industripostdocs som är gränsgångar och hjälper till att översätta. Vi har en del adjungeringar, men vi kan jobba mer med detta. Jag tror instrumentet industripostdocs skulle kunna vara en möjlighet. Och då tänker du ta in folk från näringslivet till... Nå, man kan göra lite olika varianter, men att man har inom medicinen så har man förenade anställningar, delade tjänster. Mm. Och vi kan ha mer av detta. Och våra nydisputerade skulle kunna vara verksamma hos Volvo eller Epiroc eller någon annan partner, och också ha en fot kvar och möta studenterna. Där tror jag vi kan hitta mer nya möjligheter. Ja. Tack. Vill du kommentera på detta, Mats? Nej, jag tycker det är väldigt positivt att det sker sån samverkan som det gör. Jag tänker att vi ligger lite sent om man tittar på behovet ute i näringen och i offentlig sektor och så. Jag tänker att lärosäten, om man ser dem en liten känga, så har de haft möjlighet ganska länge att växla upp och så. Men jag tycker det sker väldigt mycket positivt, och särskilt då de lite mindre lärosätena som är tvungna att jobba mer utåtriktat för att kunna få forskningsmedel och så. Mm. Men nu var ju nyligen du blev universitet. Inte så nyligen. Nej, vi är snart 25. Ja, hörde ni det i Uppsala? Ja, men bra. Jag tänker att jag ska släppa in publiken också. Hur, Anders, du ska få en mic. Har vi en mic-människa? Nej, ja, men du har en mic. Webbsändningen där. Ja. Kommer två. Nu. Langen går. Jo, ja, jag tänkte presentera dig. Anders Broström, Entreprenörskapsforum.
Mats, det här med spets och bredd. Ja. Förskollärarutbildningen är jätteviktig förstås. Mm. Är vi säkra på att den idag är 3-4 år lång? Att varje dag av den ska fyllas av disputerade forskare som också är forskningsaktiva? Min fru är lärare på en sån utbildning. Och frågan är delvis kanske lite med glimten i ögat. Men den är också viktig för att om vi på allvar ska fylla alla de utbildningar vi har i Sverige idag med forskningsaktiva lärare, mm. då får vi inte bara öka, vi får liksom mångdubbla forskningslagen till våra lärosäten. Mm. Och det här har att göra med att vi i Sverige har dragit gränserna för vad som är inom högskola och universitet och vad som är någon annanstans på ett ganska vitt och brett sätt. Vi har mycket utbildningar som ligger inom det hängnet. Mm. Så hur ska vi tänka här kring spets? Har vi liksom, finns det nya sätt att fundera på nya arbetsfördelningar som också löser upp en del forskningsförankring men också andra typer av lärare och kunskaper i utbildningen om än inte alltid inom universitetshägnet? Men jag håller på att prata i telefon. Du blir väldigt teknisk. Det är svårt för mig. Och jag tänker att alla utbildningar borde ha forskningsförankring i alla fall i utvecklingsarbetet och det man lär ut till sina studenter och så. Sen om det ska vara direkt forskning då på varje program utifrån de förutsättningar som finns, det vågar inte jag säga. Det är väl önskvärt, men vi, som du säger, vi har ju inte den kapaciteten idag. Och då får man anpassa därefter. Men att ta bort forskningen helt och hållet, kopplingen till forskarlärarprogrammet till exempel, det vill jag inte gå med på, så att säga. När man jämför då högskolor med yrkeshögskola och tycker att man kan göra om små högskolor till yrkeshögskolor, det tycker vi är farligt ute. Det är inget fel på yrkeshögskolor, men det är någonting annat, tänker jag. Mm. Just när det gäller lärarutbildning så kan man konstatera att den har fjärmat sig lite för långt från professionen. Så att jag tror att vad du är ute efter är att ha mer professionskontakt, och det gäller hela lärarutbildningssystemet. Och det är kanske konstigt av en universitetsrektor att säga det, men jag tycker att den kanske överakademiserats lite för mycket. Vi ska ha kvar det som vi pratade om här, men vi ska också ha mycket bättre professionskontakt. Och det kan möjligen gälla andra utbildningar att ha mycket närmare kontakt med näringslivet och sin profession. Mm. Tack, vi har någon här nere. Ja. Var du först? Ja. Längst ner då, så får du komma efter. Är den igång? Ja. Hej, Kat Halt heter jag. Jag jobbar på SciLife Lab som Research Training Officer. Scientific Training Officer, tror jag det är. Jag tycker att det är spännande när ni pratar om att ni vill ha fler forskare som utbildar. Och mer samverkan, med tanke på att min bakgrund är som medicinsk forskare. Och efter 2 eller 3 år efter min disputation så är jag inte välkommen tillbaka längre. Det finns inga forskningsanslag som jag kan få som postdoc. Jag är bränd liksom, i princip. Eftersom forskningsanslagen på något sätt kräver att man ska ha varit aktiv. Det finns en stor brist där. Men sen så är det också någonting som gör att man som forskare inte meriteras av att utbildas. Eller utbilda andra. Jag vet att Lunds universitet har jobbat ganska mycket med att få till ett system som meriterar här. Men när jag nu på SciLife Lab jobbar med att få de forskare som är kopplade till oss att undervisa, så finns det inget incitament för det här. Det vill säga, vi pratar om de här karriärvägarna som ska vara alternativa mot att ha den här professoriassisten om man vill bli en professor. Men det finns egentligen ingenting som stöttar det systemet. Så dels undrar jag hur ni ser på det, och framför allt vad ni ser för lösningar och möjligheter. Och framförallt hur jag kan göra så att mina forskare börjar utbilda både inom universiteten och utanför i det livslånga lärandet. Den var ju svår. Ja, det var inte lätt. Du har alltså en labbmanagementroll eller ett ansvar? Ja. Får ta micken igen. Ja. Förtydliga här så vi förstår. Jag förstår inte. Jag jobbar i ett relativt nystartat projekt som heter Training Hub på SciLife Lab. Och SciLife Lab är ju en paraplyorganisation. Så Training Hub för utbildning? Egentligen så handlar det om att vi vill få våra forskare att stanna kvar och bli infrastruktursforskare, eller rätt sagt infrastruktursvetenskapsmän, scientists. Så att de kan fortsätta att jobba med de här avancerade instrumenten och inte dra till industrin eller att bara sitta och publicera. Men det är svårt att få dem att göra det, för att de förlorar så mycket på att inte publicera i den takten som deras konkurrenter gör. Det är ju naturligtvis publish or perish, det gäller
faktiskt, och tyvärr, men också att utbilda. Det är ju vad ett universitet ska göra, båda de här sakerna. Så att det låter, jag diskuterar gärna lite vid sidan om du vill. Detta, det låter speciellt det du beskriver. Men det låter också som att vi finansiärer behöver också ha den här historien med oss när vi riggar utlysningar. Ja. Följeforskning av verksamheten är i princip omöjlig så som det ser ut med utlysningar nu. Nu måste man ju nästan trolla med knäna och försöka få det till att ja, men vi ska forska på någonting smalt. Men då konkurrerar man också med de som jobbar med grundforskningen, ja, inom samma område. Ja. Tack, du har också en kommentar. Jag tänkte på det. Det låter ju lite som i mina ämnen också ändå att utbildningsfinansieringen är underfinansierad, vilket gör att på pappret så ska utbildning vara lika meriterande som vetenskaplig produktion, men i praktiken är det inte det, tror jag. Nu är vi ju helt olika fält, men jag tror att det liksom spiller över på attraktiviteten i vad som de facto gör det, om man liksom ser att det är forskningspengarna det där som i grunden bygger upp tjänster. Men om man istället också driver mer undervisningsfinansiering så kan det motverka och gå spela över så att det också blir mer attraktivt. En sån karriär, tror jag. Tack. Sofie, du har en kommentar på detta. Egentligen bara ett, kanske inte direkt kopplat till det, men lite. Det här med samverkan som vi pratar om hela tiden är ju inte heller direkt meriterande. Och det är ju också ett ganska stort problem, eftersom det vi pratar om hela tiden är att det kommer behövas ännu mer. Så. Mm. Jag tänker att Quora är ju ett sånt här initiativ som ändå tas för att värdera forskning på nya sätt. Vi har skrivit under det från KK-stiftelsens sida, och det är många som har skrivit under det och börjar jobba med det nu. Hur ska vi värdera det man gör på lärosäten och även utanför lärosäten på ett bättre sätt för att få ökad kvalitet? Denny, ville du kommentera på det? Ja, jag vet. Ja. Då ger vi micken till dig. Så är det Denny sen. Nej. Hej, tack för intressanta inslag. Victoria Persic heter jag, och jag är tillträdande ordförande för Stockholms studentkårers centralorganisation. Jag skulle vilja slå ett slag för, vi pratar ju om de behoven som finns för en framtida samverkan, och i det så skulle man ju kunna tänka sig att det finns ett större behov också av att erbjuda multidisciplinära kurser för studenter. Och vi pratar mycket om att liksom kvaliteten på utbildningen urholkas med tanke på finansieringen och så vidare. Och jag tycker det var intressant att det fanns lite andra tankar om hur man skulle kunna se på avgifter. Finns det andra förslag, finns det andra tankar ni har kring den typen av reformer kring finansieringen för att höja kvaliteten på utbildningen? Inte minst lärarledd undervisning där Sverige är väldigt långt ner sett till Europa. Tack. Mm. Tack. Vill du kommentera något? Jag tror inte att idén om att ta ut avgifter för svenska studenter skulle flyga. Jag tror inte att jag är nog inte beredd att lägga tid på den, utan det kunde vara intressant, men jag tror inte på den. Det är inte politiskt gångbart, men det finns ett antal andra saker vi har diskuterat här. Sen är det ju så att du pratar om mångvetenskapliga kurser. Jag brukar låna ett uttryck från holländska kollegor. Man ska se till att skaffa sig en T-shaped education. Du ska ha ett djup och sen ska du ha ett bredd så du möter andra discipliner. Ägnar du det bara åt bredden och de mångvetenskapliga, då blir du väldigt, väldigt grund. Du måste ha förankringen i din egen disciplin, dina egna ämnen först. Sen kan man lägga på det här. Mm. Tack Johan. Då har vi Denny. Tack, eller Torsten Rögnvaldsson, alla kallar mig, och Denny som känner mig. Jag kommer inte ihåg vad du heter på riktigt. På Högskolan i Halmstad. Jag egentligen skulle bara säga en sak som bara kanske spär på problemet. Tittar man på, för att Johan tog upp, vi har fördubblat antalet publikationer i Web of Science nu sedan 2015. En enskild forskare idag måste publicera dubbelt så mycket som en enskild forskare behövde göra för 16 år sedan för att hänga med i den internationella utvecklingen. Och lägg det på att utbildningsmedlen minskar.
och att du ska helst då göra någon samverkan med näringsliv för att du ska vara konkurrenskraftig, så kommer jag säga att det här går inte ihop. Och det är inte så att det är inte Sverige, alltså jag ser inte ens hur vi kan lösa det i Sverige, för det här är en internationell utveckling. Det finns ett enormt tryck på forskare idag på att publicera, ja, som är mycket större än vad det var för så lite tid som 16 år sedan, som i sin tur var större än vad det var 16 år innan. Så någonstans där så måste man nog bara tänka efter, vad är det egentligen som leder till de resultaten vi vill ha? Idag publiceras nästan inga artiklar med en enda författare. För 20 år sedan var det en tredjedel av artiklarna hade en författare. Och varför sker det? Ja, därför att det är ingen som på egen hand klarar av att hänga med i det här tempot. Men är det bra? Ja, det är jag väldigt tveksam till. Tack. Någon som vill kommentera? Eller nu fick vi flera händer uppe. Vi har både Margareta men också du i svart där ja. Ja, tack så mycket. Katarina Omre heter jag. Jag tänkte bara koppla på kanske en liten annan vinkel. För jag har intervjuat ungefär kanske 25 forskare under det här året och tittat på vad man får utmaningar med att nyttiggöra sin forskning. Och då var det en forskare som forskade inom AI som sa just att man publiceringarna gör att de hinner inte med själva AI-utvecklingen. Så hans hypotes var snart att näringslivet kommer att gå om med universiteten, för man hinner inte med alla strukturer på universiteten för att hänga kapp. Och då hade jag en liten fråga apropå det som nämndes här att universiteten ska vara långsammare. Hur hanterar vi den allt snabbare utvecklingen? Det var ju en lätt sak att hantera. Jag tror att vissa inom till exempel det område du nämner, så vissa stora amerikanska techbolag är naturligtvis i vissa fall långt före. Vi har ju andra funktioner också i den här långsamma delen. Vi ska ju se till att överföra till nya generationer. Jag tror inte generellt det är så att näringslivet ligger långt framom universiteten om man tittar på helheten. Men det är en komplexitet det här du beskriver, och publish or perish är en realitet. Och någonstans finns det naturligtvis ett optimum. Sen är det ju att vetenskapen har utvecklats även inom en disciplin, så behöver du subdiscipliner som du behöver hjälp av i de här mer mångförfattarpapiren. Så att nej, inget enkelt svar på detta. Tack. Då ger vi ordet till dig, Margareta, och sen får jag sätta streck. Härligt. Margareta Friman, Karlstads universitet. Jag hörde följeforskning nämnas här, och det vill jag gärna slå ett slag för att ni som forskningsfinansiär skulle kunna möjliggöra mycket mer. Och anledningen till att jag vill lyfta det är att det driver publiceringar inom samverkansområdet. Jag har själv skrivit en hel del inom det området, och jag tycker mig se en nyfikenhet internationellt hur vi jobbar med samverkan i Sverige, så att vi skulle också kunna föra ut den kunskapen samtidigt som vi faktiskt också utvecklar vår egna modeller kring hur vi på ett bra sätt kan samverka. Och det driver citeringar och en kunskapsutveckling inom det området, så att det vill jag skicka. Ja, men tack. Jag ser Linda har noterat här. Det är hon som är chef för alla våra program och satsningar. Så att det är noterat. Jättebra. Tack. Vi börjar närma oss slutet här. Jag skulle bara vilja skicka runt ordet. Vad är nu, tycker ni, när vi har pratat om det här? Ni får vara kortfattade, för jag vet att du ska iväg. Mm. Vad krävs för att få ut mesta möjliga av satsade resurser på forskning och högre utbildning? Vill du börja då? Är du tänkt att du som är politiker skulle få sluta? Men nej, men vi pratar om utvecklad samverkan mellan näring och vad heter det, lärosäten. Och det är inne, och det är vi bra på väg. Men så finns det inte tillräckligt med medel. Det är helt på det klara med efter att ha varit på fyra seminarier idag som vi har diskuterat. Så det behövs skjutas till mer medel till vår forskning. Nu gjorde vi forskningsproppen. Det kanske ni inte kommer ihåg, men det fanns lite pengar där också. 3,6 miljarder eller 3,7. Och det hade vi tänkt att fortsätta med om vi hade suttit i makten. Så det är bara att tänka på det. Nej, nej, men jag är helt på det klara. Och det med lärare,
lärarledda undervisningstiden också, att vi tappar. Och det jag vill säga, som jag sa på förra seminariet, när man tittar på effektiviteten så står vi väldigt bra till i Norden. Vi ligger bäst till i Norden och så. Utifrån Riksrevisionens granskning 2012-2016. Så det kan ni ta till er i alla fall. Att det är bra kvalitet på det vi gör ändå faktiskt. Utifrån man tittar genomströmningen och så. Kom de fram till i alla fall. Tack Mats. Tack. Jag tror att vi får gå till Johan. 1-3-10. 1-3-10. Relationerna basanslag forskning per helårsstudent. Ungt universitet. Gammalt universitet, specialuniversitet. Enorma skillnader som har vuxit fram och ingen har egentligen funderat. Är det här rimligt? Det kanske det är. Det kanske är jättebra. Men det är ingen som har funderat över det. Så 33 000 basanslag forskning vid ett ungt universitet. 99 vid de två äldsta. 330 på de två specialuniversiteten, KI och SLU. Alltså enorma skillnader. Och det här behöver vi fundera över. Det kanske är helt rätt, men det förs inte den diskussionen. Så det vill jag ta med. Bra. Tack. Och skicka med. För att avfölja en positiv anda då. Ja. Så har vi en väldigt stor möjlighet. Vi har ledande företag i Sverige, både den gröna digitala omställningen. Det här kan vi verkligen utnyttja. Vi kan vara säkra på att vi kan skapa både spets, bredd, publikationer om vi använder det på rätt sätt, få tillräckliga medel och jobba tillsammans och avsätta tid och få incitament för det. Tack Sofie. Olof? Yes, resurser är viktigt. Man får det man betalar för. Vi behöver dra in talanger utifrån. Det är också viktigt för Sverige är för litet för att täcka talangbehovet tror jag. Och också, jag tror man också ska fundera på fördelningen kring basanslag lite grann. Bra. Mer forskning om det. Aha. Skulle jag föreslå. Tack! Och med det ska jag stänga det här seminariet. Vi ger inga grejer. Vi skickar pengar till Plan International. Det brukar vi göra. Eller till någon annan bra organisation. Men tusen tack för att ni kom hit idag. Trots att det är väldigt varmt. Yes. Tack ska ni ha. Tack.